Hej och välkommen till Provköket. Idag ska vi göra pyttipanna, inte vilken pyttipanna som helst. Vi ska göra den ultimata bandyfinalspyttipannan. Och varför ska vi göra det? Jo, därför att strax här utanför där jag har mitt provkök, där avgörs i år bandyfinalen tillbaka i Uppsala, där den hör hemma helt enkelt. Så här är det, den 17 mars, då på Studenternas här i Uppsala, och det är ju bara ett stenkast från det jag provköket, då är det ju bandyfinalen igen. Och det är, alltså jag har ju bott i Uppsala i drygt 20 år, och för mig så är det ju bandyfinalen en av årets högtider. Och det blir liksom, ja, det blir folkfest utan dess like, och jag älskar att den är tillbaka. Det är, man mådde fysiskt dåligt när den försvann till någon obygd en bit bort, va. Grejen med pyttipanna och bandy är ju att man vill få sig en ordentlig frukost. Restaurangerna runt om i Uppsala började servera bandyfrukost. Det var ju pyttipanna, så man skulle stå sig över matchen som var... Började den klockan 1 förr i tiden? Började den fortfarande klockan 1? 16 börjar nu. Spännande. Bandy, så nu är det bandybrunch som gäller. Om du inte redan har köpt dina biljetter så är det hög tid att göra det nu, för jag tror att det snart kommer vara slutsålt. Länk till var du kan köpa biljetterna finns förstås i beskrivningen här under filmen. Och se det här som en liten uppstart inför bandyfinalen. Därför att så här gör jag min optimala bandyfrukostpyttipanna. All right, göra en bra pytte är ju inte så svårt. Man behöver egentligen inte superdyra råvaror, men jag har valt att nörda ner mig lite i det som finns här i trakterna. Och det här, det är ju bacon ifrån Kristoffer Fransén. Han har ju kallrökt lindröd svin. Alltså det blir ju inte godare än så här. Och den här ska nu få gå på låg temperatur, därför att vi vill inte steka den här. Vi vill smälta ut fettet, och det ska vi sedan använda till att steka löken i. Så den här har jag på ungefär 6:an på en 14-gradig skala. Det ska fräsa lite svagt. Ni ser hur mycket fett det är i den här. Det här ska vi nu smälta. Och sen här vid sidan så har jag falukorv, Andersson och Tillman i Uppsala förstås, och biff ifrån Almunge. Och biffen har jag skurit i lite större bitar, därför att den vill jag ju steka på det sista som händer och lägga i så att den fortfarande är saftig och fin. Och falukorven i lite mindre bitar och baconet i pyttesmå bitar. Kolla, nu har den här stått i ungefär 10-12 minuter. Och då har nästan allt fett smält ut och den blir lite så här krispig och fin. Och sen i pannan så har vi fått massa gott baconfett. Mums. Tar vi och skedar ur baconet. Och så låter vi den här stå kvar på pannan. Fortfarande på ganska låg temperatur. Så har vi löken. Så nu försiktigt ska stekas. Den ska inte få massa färg än. Den ska bli glansig och mjuk och söt. Va? Så kan vi starta den andra stekpannan under tiden. På lite drygt medelvärme. Och när den har blivit varm, då ska jag i falukorven i den. Nu ska falukorven bara få lite yta. Och sen ska den ner bland löken. Men vad vi gör nu med löken, det är att vi tillsätter potatisen. Då har jag haft en ganska fast sort, uppländsk potatis såklart, va. Och så heter det, har vi ner den här i också. Skuren är ganska grova bitar. Hur stora bitar är ju en smaksak. Nu börjar den här få lite yta. Då häller vi över den här i. Stora pannan. Och den i sin tur ska vi dra på lite mer nu. För nu vill vi steka potatisen så den också får lite yta. Och så löken får lite färg. Och nu ska det här bli gott och kul och trevligt. Samtidigt så fläskar vi på den här ganska ordentligt. Nu ska vi bryna köttet, och det gör vi lite i omgångar. Och vi vill ju inte att köttet ska bli torrt. Den här biffen är alldeles för god för det, va? Så vi kör en del på hög temp. Saltar upp. Och sen när det börjar få fin färg, då vänder vi på den. Och sen när den fortfarande är rosa inuti, så tar vi ur bitarna. Och den bryns, så ska vi lägga i dem precis mot slutet i stora pannan. Så där, då är biffen klar. Häller vi över den så här. Pang, bort med den. Nu har vi liksom huvudpytten här, då. Vi har inte i biffen än. Ska vi till och få lite färg på den här potatisen och på löken och på falukorven. Det som är så bra med pytten är också, om vi ska prata lite hållbarhetsperspektiv, att det är perfekt att ni har alla möjliga former av rester i. Nu pudrar jag över vitlök. Och varför inte färsk vitlök? Jag tycker att det är lättare med vitlökspulver att få liksom en jämn och bra smak. Och i det här fallet kör jag med någon vitlöksgranulat från Urtekram. Ja, det är ingen nyhet att jag gillar dem. Svartpeppar. Vi har på lite grann nu, så ska vi ha på resten när det är färdigt. Jag vill bara försäkra mig om att jag får in det ordentligt i de här olika grejerna. Salt, superviktigt.
Salta ganska frikostigt nu, men tänk på att baconet är salt och baconfettet har liksom fört med sig salt i maträtten, så smaka av den sen också. Så har vi baconet. Och så tar vi persiljan och så finhackar vi den. Och jag vill ha mycket persilja i, men riktigt finhackad. Spara lite till serveringen. Svartpeppar. Ganska grovmald. I med biffen. Där har vi det. Ställer vi här åt sidan. Ska vi bara snabbsteka två ägg. Hur serverar man det här på bästa sätt? Jag vill ha ett stekt ägg till. Jag vill ha rödbetor. Så nu steker vi ett ägg. För er skull, bara på ena sidan. Jag gillar de vändstekta, men jag vet att det ser inte alls lika bra ut. Och sen är det bara att ställa fram det här och börja äta. Känns det som en bra utrustning? Ja, fantastiskt faktiskt. Jag måste klura ut hur man ska hantera dem där. Ägg, grönt och så lite avslutningspeppar. Då var det frukost. Det är ingen skam att äta det här direkt ur pannan. Så här va. Har vi lagt upp lite grann. Det är viktigt att den får bra yta så att du får liksom fram smakerna. Nu har jag använt lite för mjöl i potatis. Vill man gräddstuva om då har man på lite grädde. Kanske var lite hungrig. Ja, pyttipanna. Det funkar till frukost, funkar till lunch, funkar till middag. Glöm nu inte, länk till var ni kan köpa era biljetter till bandyfinalen i Uppsala 2018 finns i beskrivningen under filmen. Har ni några frågor, idéer, tankar, funderingar kring bandy och kring pyttipanna, skriv gärna en kommentar. Tycker jag var kul, vill se mer sportrelaterad mat, vill du se mer bandy, tryck gärna på like. Och om du inte redan prenumererar så gör det. Att bandyfinalen är tillbaka. Ja men stäng av den då, förlåt. Eller jag, vänta, det gör jag, vänta.